Han ni åkte ner i alla fall. Jaha, ni. Oj, vänta, var det jag som gjorde något? Mycket möjligt. Men ni har landing gear så att den är skadad. It's fine. Jävla skitskepp vi har, Lars. Yeah. Hela för brand new ship som ska ut i rymden är rostigt. Nej, det är nice. Var avslag. What the fuck? Ja, det var jag som tryckte allt sätta för att starta inspelningen ifall något händer, men jag visste okay. Inte att min kontroll hade full kontroll över skeppet. Kontroll. Så large crew. Kan man inte döpa om dem? Döpa om dem? Jo, ja, det där, rename. I skeppet där så kan ni sätta en av konsolerna till main cockpit. Ja, ah, just det. Control seat. Main cockpit. Så, nu. Klart. Så då åker man. Så, då backar jag och gör en officiell. Activate warp engine. Aha. Fire. Det kommer att gå bra. Det verkar vara stabilt där. Ja, men filma ändå. Yeah. Det är kul då. Okej. Okay. I så fall kör vi då. Away! Away! This is going great! Varför kör den inte? Kommer att sluta bränslet. Är fötterna låsta? Fuck, låser de konstant eller? What? Red. Du är inte dockad eller någonting. This is not main cockpit. Men jag gör ingenting. Vi gör såhär, visst. Ni är låsta nu. Ja, nu är jag. Men nu åker ingenstans. Är det för att vi är flera samtidigt i eller? Nej. Kör! Okej, jag tar toppar du. Pop! Ah! Yeah. What? Har ni, nej, men har ni satt fel cockpit som main cockpit? Nej, jag hade satt hans som main. Oh. Men nu stängde jag av den. Oh. Well. Nej, vi får sätta passagerarsätten istället, I guess. What? Men det ska ju... Eller stänga av block på dem. Det ska ju gå att få till. Om ni inte har main cockpit på något. Ja, nu har jag stängt av. Då funkar det. Ja, men då så. På båda sitter vi. Ja, nej, jag står. Jag kan inte... Ja. Men om du sitter vi. Då stängs den väl av. Ah, vänta! Nej! Ja, satt inte i. Nu. Jag behövde vara tvungen att bygga stolen först. Ja, men du kan inte sitta i en kopp. Nej, då slutar kontrollen att funka. För båda? Ja, då kunde han inte göra något. Nej, men det funkar inte. Nej, ja, jag kunde styra då. Men trots att jag hade satt han som main. Jag är 100% säker. Är du redo? Ja. Då kör vi! Hawaii! This is cool. It's working right. Russian Scrappy lives yet more. Once more. Jag blev rätt kort med motorerna och så bränner sig. Rakt igenom stegen. Ja. Yeah. Det är inga stegar. Oh. Det är ventilationsgrej. Exhaust pipes. Det ska inte ge när man bränner full gas först på den lilla pumpen och sen ska man slå över till och stega upp det liksom. Mm. Och då ser man hur mätta bara råker ner. Det händer inget liksom. Ja, fin kontroll. Yta. Stort. Ja, så lite går om det. Haha, kolla på det sen. We have reached P gravity 0.8. Det går snabbt på kuppen. Även fast det är så stort tycker jag.
Min idé med ett litet skepp med en stor ordetektor på, det gick inte. Jag kom aldrig upp i rymden. Den orkade inte. Det bara föll ner mot jorden och exploderade. Ja, okej. Average 0.40 p gravity. Ja. Du har inte din pick bar och allt sånt upp heller. Nej. Alltså, nej. Nej. Har du det? Ja. Hur kontrollerar du skeppet när du får nästa dock? Jo, där! Ja, ja. Vad är det vi ska sikta på? Oj! Vi har 200 000 shield! Yeah. That's crazy. Och bara en? Ja. Plutonium där är väl rätt bra att sikta på. Så vi kan ha generatorer på det. Uranium. Ja. Du har en 28 klick ifrån oss. Nej, där har vi en annan. Vad sa du? Har du satt markers eller kollar du på de där svinen? Nej, jag har markers. Det finns en 18 klick. Ja, där. Ja, rakt uppåt det. Jag glömde stänga dörrarna så vi tar in space. Men ska vi åka till uraniumet då, eller ska vi åka till... Var ska vi åka? Ja, uran kan ju vara bra om vi vill bygga en bas till att börja. I guess. Vi är väldigt nära jorden fortfarande, är fortfarande gravity. 0,5. Vi lär inte kunna ha... Vi har uranium och nickel 24 klick bort. Ja, kör åt den. Åk vänster Lars, jag ska dela... Uranium, nickel, där, copy. Nu borde ni ha den. Höger Lars. Nej, inte mycket nu. Testa in. Nej, jag kan inte få. Uranium, nickel, copy till clipboard, eller hur? Ja. Och så skriver du. Ja. Ah. Där. Ner lite, ja. Och så höger lite. Och så upp lite. Och så vänster lite. Jesus, du gör en cirkel. Stopp! Nu borde du se det. Eller nu borde du ha dem om du går in och kollar. Nej. Och nu kan du sänka styrkan på motorn också, va? Nej, jag sjunker. Gasa! Har inte lagt ut thrusters på... Jo, eller jag kan slå av och på dem. Ja, ah, okej, okay. Men du kan inte öka och sänka. Nej. Du bör lägga ut. Det är nice. Spara jättemycket fuel. Men det är 0,1G, alltså snart borde det bli 0G tycker jag. Gravity. Och då kan den glida. Om den gör det fortfarande. Ja, jag tror det. Det är bara att området som är 0,1 är väldigt långt. Vi måste döpa våra beacons. Vi har en neck beacon kommer efter oss. Unidentified neck beacon.
Identify. Jag ska försöka hoppa in i kontrollsätet. Pop! Jag skulle försöka hoppa in i mitt skepp. Control seat. Main cockpit. Main. Nu är du main. Go. Får ni stannat? Va? Nej, vi åker. Okej. Sakta in, jag tror. Ah, 80 meter per sekund bara. Ja, för jag höll på att ta in på det. Ja, yeah, det gör du nog. Jag sparar bränsle genom att glida. Den tappar lite, men nu börjar jag öka. Varför? Nu börjar jag öka. Jag åker bort från marken på sånt. Beror på vilken marker. Ja, marken yeah. Du gav mig. Nej. Vi är på väg mot den. Kilometer. Men ja, okej. Okay. Men, okej. Okay. Jag var lite off course först, men jag är på väg mot den. Ni driftar jättelångt till sidan. Ja, yeah, jag har inga motorer som kan stoppa ditåt just nu. Barrel roll! God. Byta namn på, det, på din grid annars. Jag har gjort det. Har du gjort det? Eller på beacon. Ja. Men vad byter man dem på hela gridden då? Tryck på K och sen info. Grid name. Large grid. Nazdravia Gagarin. Yeah. Gagarin. Pass på. Så inte krockar rakt in. Ja, ja, det that was. Braking maneuver. Oh, det saktar in rätt snabbt. Bra med motor. Jag ska skriva i chatten där som kursen ska bli. Ja, just det. Det där tycker du inte. Får krascha in då. Jag åkte på avsängen så får jag kolla ner. Ja, det borde skilja själv om du kraschar. Uranium, silikon, iron, nice. Var är nicklet någonstans? Någonstans här. Ja, jag såg det där. Där. Parkera den här på.
Ouch. Men dö inte nu för vi har inte... Nej, just det. Sätta spanaren på. Nu är det silikon också. Oh, new bitch. Ja, det ser mycket lättare att hitta med. Stor. Mm-hmm. Easy. Easy life. Ja, lite knappt av Lars. Vad gör du, Lars? Jag håller på att parkera. Känns inte så. Vad håller du på med? Åk omkring i rymden. Yeah, because I can. Jag satte lampan på den. Mm. Oh, det är lasersikten på Gatlings. Ja. Yeah. That's kind of cool. Du. Ah. Oh yeah, oh yeah. Börjar man sätta ut en reaktor någonstans då. Vi har gravity i skeppen. Ja. Någonting som vore rätt nice vore att inte ha en stationär bas. Utan ha... Ett mobilt, ja. Ja, precis. Mindre flotta med skepp eller hangarskepp eller något. Så man kan åka omkring. Ja, precis. Doktor, man ville haft en... Hej, du har ju en connector här. Nice. Yeah. Det är bara pumpa i där om du känner för det. Ja, det skeppet är fullproppt med grejer. Det finns en plats att sätta en reaktor. Eller någonting någonstans. Lite reaktor på sin plats. Ja. Jag kan sätta den för vår korridor. Vad är den där korridor? Det är en korridor från... Kommandbryggan som inte leder någonstans. Eller leder det till en låda? Vilken? Vadå? En korridor? Där. Ja, så har en korridor som leder typ ner och sen upp. Den leder till batterierna om man vill gå och kolla. Energy eller så, I guess. Du går inte att slänga in den i golvet där någonstans? Den måste ju vara kopplad till någonting. Ja, men ja, precis. Men är det golvet? Är det tomt där? Eller är det rymt bakom? Du vill att jag ska plocka bort batterierna? Jaha, ja, du menar att reaktorn måste vara kopplad till systemet, ja. Yeah. För att få... Ja, det är om man typ pratar om det. Det känns lite mer. Nej, det känns lite jobbigt. Va? Vad gör du? Bygga miner. Men en liten miner. Oh, ja, köpte vi med oss thruster components? Ah,
Lampen drar, Lars. Det är svårt att se. Wow! Slå inte av jetpack. Den är trasig här också. Va? Vadå? Vadå? Skeppet? Där, där. Nej, vad gör du? Det är fan stil ju. God damn it. Det är estetiskt. Ja, det ser shit ut. Yeah. That's one hell of an aesthetic. Yeah. Sure. God damn it. Man, you've discovered righteous excavators. Oh! Är det NPC? Yeah, the... Mining transports. Wow! Business going. Ship. Vänta, va? Var är mitt skepp någonstans? Det är skepp. Det är skepp runt här. Spiv business ship. Yeah, you wanna mess with those guys? Yes, I do! Yeah, du kommer spana på jorden om du dör. Mining transport. Vad var den andra? Trade business. Business ship. I'm going in. Hey då. Bye. Oh yo. Bye. Baby. Satt inte du fast? What the fuck? Du är inte riktigt väg. Yeah. Så jag kunde låsa den. Yes, den blev låst. För dunkade den lite med kroppen så gick det bra. Åh, kallt vatten. Holy shit, vad gott. Det dricker vatten. What? Om, nom, nom. Jag drack bara sprit i tisdags. Så drack jag bara juice i onsdags. Då vet jag inte om jag drack någonting alls. Då har jag druckit en Red Bull. Good times. Så, hade vi ju såna här components? Det hade vi inte. Du var quartermaster. För oss... Nej, det har vi inte med oss. Fuck! Worst case är ju bara... ta livet av dig. Och hämta, ja. Nej, men det bara... För man behöver ha... platinum, va? Guld och platinum. Och det har vi inte. Platinum vet ju i tjej vart det är. Yeah. Fuck. Guld kanske är värre. Ska jag hämta ett skepp då? Ja, jag gör det. Ta med reactor components. Det kanske var miss. Nej, det var min. Tog du med oss några råvaror? Mm. Kanske skulle göra... Jag autospanar på skeppet. What? Varför då? Måste den plocka närmaste säkert. Men det finns ingenting. Okej, okay. Kan någon komma hit och förstöra den här medbayen då? Eller medical-grejen? Är inte den trossig? What? Nej. Nej, det funkar. Ja, just det. Men jag trodde jag skulle fått val, åtminstone. Ja, det fick man ju förr. Kan någon komma? Kan någon komma? Jag är inte där. Kan någon annan komma? Jag är upptagen. Så det är Daniel som får ta sitt... Nej, kom. Den är ju... Ja, men du får ju förstöra den. Ah, jag ska ladda upp mig själv lite. Den är död. Hej då. Du bara, signing out. Ramlar på golvet. Bra fram. Han är uppkopplad till den där. Ja. Nu. No, my life. You can fix it now. It's been fixed. Jag håller på att göra reactor components av allt silver och där. Vad skulle jag ta med mig, sa ni?
thruster. Fast vi har ju nästan inga thruster components. Ja, det löste sig då. Fast... Mm? Nej, jag tänkte kanske går att göra några stycken snabbt eller? Men det kanske inte... Nej, jag tror inte jag har materialet för. Det är väl du som behöver thruster components som ska göra att man... Yeah, I know, but... Jag har inte material, så jag kan inte göra det. Well, om det inte finns någonting värt där och du inte behöver det där skeppet som du kör upp, kör upp det andra fighting-skeppet. För jag såg precis piraten. Nej, jag tänkte först köra upp det, mitt transport, för då kan jag ju mina med det under tiden. Ja. Go. Vi har en small react. Och den plockar på sig allt uran direkt va? Mm. Den kommer fylla batterierna. Bra, bra, bra. Super bra. Attack in the business shipment. Wow. Attackerar den? Ja. That hit. Shit. Shit. Dör du. Kurs. Oh! Den hade bara små turrets, interior turrets. Jävlar, det bara flyger bitar av när jag slog på alla turrets. Jag hoppas du tar ett screenshot.